gnällvarning. Ett par setbacks vad det gäller den här elektriska skateboarden igår. Nummer ett, jag var igår kväll så att träffa en snubbe som har en mekanisk verkstad som skulle göra motorupphängningen. Och då så här så jag kan montera motorn eller motorerna på de så här svenska truckarna. Men de truckarna var tydligen lite så här svåra att göra detta till, så att arbetet fortskrider. Han var ju så här att han inte tyckte det skulle gå. Och jag säger ju att ingenting är omöjligt. Men så jag måste kolla lite till om jag kan hitta någon som liksom kan hjälpa mig med det där. Så jag ska snacka med tre andra så amerikanska verkstäder och se om de kan lösa. Den andra setbacken är att jag håller på att kolla på att göra en egen så här kontroll till brädan. Det kostar rätt mycket pengar att utveckla den här liksom. Tillverkaren sen är helt okej, men själva utvecklingskostnaden för den är rätt mastig. Den är lika stor som hela Kickstarter-projektet var från början. Så jag vet inte liksom riktigt om jag har råd att göra den, vilket då gör ju såklart att jag kanske blir tvungen och skjuta den på en så här framtidsplan, att det får vara så här. Ja, men utveckling nummer två. Okej, nu är jag färdig med gnället. Nu ska jag berätta en annan grej som är rätt så rolig. Det kändes ju ganska tråkigt att börja dagen med att gnälla. Men ibland är det rätt så skönt att bara så här få lov att så här prata av sig kring det. Men nu ska jag få lite så här upprättelse. Kommer ni ihåg då när jag var på polishuset och inte fick filma? Jag kunde verkligen inte filma för det var så skyddsobjekt och grejer. Skyddsobjekt nu. Nu ska jag få åka polisbil. Kolla. All right. Fess, åka shotgun. Kolla, det är Björn. Det är min poliskompis. Hej! Hey. Oh, shotgun i polisbilen! Mr. 5-0. Hej då, ha det bra. Jag tror att Björn är världens bästa polis. Vet jag ju om att alla på kontoret är superavis på att jag är en polisbil. Men jag kommer säkert låtsas som ingenting när jag kommer. Hej, David. Hej Andreas. Hur är läget? Det är fint, hur är det med dig? Det är bra. Gott då. Hopp. Nu är jag tillbaka. Ja. Ingen som vill veta vad jag har gjort. Så jäkla avundsjuka. Är detta? Är det? Kolla det. Va? Det sticker på lådan. Det är ju statuetten som de som vinner Helsingborg Marathon får. Och den är så jäkla schysst. Och rolig story med den här, det är ju att ja, men dels så återspeglar den ju liksom vår så här symbol som vi har i vår grafiska profil. Men det är också så här tanken som då
Rickard hade när han så här tog fram den här var att den skulle vara som att man hade så här stoppat ner handen i haven och bara så här dragit upp det. Det är så här små små luftbubblor, det ser verkligen ut som att det är så här upplockat ur havet. Nu ska jag och Simon ut och springa med Fredrik. Unna sig det på lunch nu. Det är riktigt mycket slarv nu med löpningarna. Det är mycket att göra på jobbet. Och nu när man väl får chansen så är man inte så där jättetaggad. För det kommer bli jobbigt. Oh, fy för vilket jobbigt pass detta var. Hur tycker du det känns, Simon? Det är inte jobbigt. 2 gånger 5 kilometer. Först 4 kilometer uppvärmning. 5 kilometer i snabbt tempo. Snabbt tempo. Och sen 1 kilometer joggvila, man joggar långsamt. Du har öppnat ett glassställe precis här runt hörnan från vårt kontor. Det sägs att det ska vara väldigt bra glass. Så nu ska vi ner och prova det. Nicolin, Simon. Vad är spagettiglass? Alltid varit nyfiken på att se ut sådana här hål som är i marken. Oh, fucking shit. Shit. Är det bajs? Är det bajs? Det var bajs. Nicolin. Det var bajs i den. Nej. Jo. Det var bajs. Jo, han sa det. Det rann liksom där nere. Titta ner på bajset. Det är bajs. Lite besviken faktiskt. Kolla henne på Game of Thrones hemma nu, så man är van vid att säga rätt mycket. Kom så ska vi äta glass. Jag måste säga att jag var lite besviken. Nu är det Game of Thrones-snack. Jag är ju ingen throner. Jag vet inte om det heter så, men jag kom precis på det. Det kan bli en grej. Jag är ingen throner. Men de här två verkar vara det. Är det bra, Game of Thrones? Det var lite. Hej! Jag måste berätta en grej. Det är en rätt rolig grej som hände igår faktiskt. Det var så här att precis innan vi skulle sätta oss och käka så ringer min mobiltelefon. Och så svarar jag. Och så först så är det så här liksom så att jag hör inte vad den här personen säger att den heter eller sådär liksom. Så jag får säga mitt namn igen liksom. Och då säger han så här, hej, jag ville bara ringa och säga att jag älskar dina vloggar. Jag tycker de är så himla bra och jag tycker du är grym. Och jag har kollat på alla dina avsnitt och jag vill bara ringa och säga så här, keep up the good work. Och alltså helt ärligt, det blev mig skit. För det första blev jag ju väldigt still. Så du som ringde, jag hoppas verkligen att det framgick att jag blev väldigt, väldigt glad för ditt samtal. Det var så himla roligt. Jag blev verkligen så himla glad. Tänk att den här personen har tagit sig tid att liksom så här, faktiskt leta upp mitt nummer, ringa och bara så här, för att säga någonting positivt. Det borde fler människor göra. Bara så här, säga någonting positivt. Så jag blev verkligen så himla himla glad. Det tyckte jag var supergulligt. Så ja. Rolig grej. Gnäll. Nu rolig grej. Och det kommer mer roliga grejer tror jag. Nu är det dags för nästa möte ju. Vi sa väl lite grann att vi... Men tävlingsgrejen, jag får hälsa imorgon mat. Hej då! Hej då! Hej då Simon, tack för idag! Hej då! Hej då! Jag är så jäkla trött nu. Jag tänker kalla detta för en dag. Och säga godnatt. Godnatt Lars. Godnatt. Lars har fortfarande ingen cykelhjälm.
Lars, varför har du ingen cykelhjälm? Jag glömde den. Det är sällan jag cyklar. Vad tror du Ellen kommer att tycka om det? Kommer du att kommentera det? Till dig eller till mig? Jag ska båda. Jag hoppas det. Vad jag menar med att jag ljög är att jag sa att jag inte skulle lägga ner så mycket tid på vloggen nu fram till maran. Och ändå så står jag den här mitt i natten och klipper ett avsnitt. Men det är också så här, jag bara så här, jag gick igenom materialet så var det så mycket roliga grejer. Jag kände att jag var tvungen att göra någonting med det. Jag kommer ju förmodligen att ångra det imorgon när jag vaknar ska gå upp. Men det kommer att vara så värt det sen.